Okay, Magnus, as this train passes, will you come and read some more Swedish for us, please? Yay. Magnus, they call him Magnus. Get that? I come and read our local guy, Joakim Becker. Who is he? Something from Tranås. Now where is he now? Where is he? I don't know. Den här dikten heter Den jäken. Jag känner min hjärna bäst. Jag vet vad den behöver. Ett rejält kokstryk. Och jag fortsätter på samma tema. Inte helt uppmuntrande, men den heter Japp. Jag la mitt liv på marken och av ren ilska hoppade jag på det. Det kändes bra, så jag fortsatte. Så var en som heter Läsa mellan raderna. Du ska inte läsa där, idiot. Följ texten rad för rad, inte emellan. Det ska nämligen dina tankar rymmas. Och sen en liten kort till här. En bland tusen. En tanke bland tusen. Gäspar nonchalant. Glömmer allt. Jag tänkte avsluta med en sista kortis här av Jonas Bengt Svensson från Skåne. Den heter Storlien 925. Tåget kränger fram över fjällplatån. Allt är kulisser. Sjöar av utspänd aluminiumfolium. Berg av papier maché. En skog av plast. Någon har lagt ner en enorm tid på rekvisitan. Någon har bestämt sig för ett visst bestämt avstånd mellan granarna. Taket på vagnen har lyfts av och någon har placerat mig här. Någon med ett oerhört tålamod. Det måste ha varit mödosamt att måla kroppen med hela skalan hobbyfärg. Det måste ha krävts en fin pensel för att skänka det här dragen kring ögonen. Det står en sjaskig koja bredvid spåret. Kartongbitar nitade med häftmaskin runt klena dvärgbjörkar. De små metallklamrarna är det enda som håller ihop landskapet. Buss ersätter tåg.